Lukas Röse, hjärtligt välkommen till Kalmar FF. Tack så mycket. Du blir Kalmar FFs fjärde nyförvärv inför den kommande allsvenska säsongen. Hur känns det att komma hit? Väldigt bra. Det känns väldigt skönt att det är klart och jag ser fram emot att börja träna nu. Jag vet ju att du har en speciell relation till just Kalmar FF. Kan du berätta lite mer om din bakgrund och relationen till föreningen? Ja, jag är född i Kalmar. Jag har aldrig bott här, men jag har varit här varje sommar och kolla matcher och både på Fredriksskans och Guldfågeln. Så jag har alltid hejat på Kalmar. Så det är också en dröm som går i uppfyllelse. Du har ju spelat ytterback under den gångna säsongen i Karlstad, men även använts tidigare som yttermittfältare. Hur skulle du beskriva dig själv som fotbollsspelare? Vilka styrkor har du och vad tror du att du kan komma in och bidra med? Jag skulle säga att jag är ganska allround-spelare ändå. Men styrkor i passningsspel och ja, jag är ganska löpstark. Och den kommande säsongen blir ju din första allsvenska säsong i karriären. Vilka förväntningar har du på dig själv inför det här året som väntar? Nej, det är klart att det blir speciellt i och med att det är två steg upp från vad jag var vid tidigare. Så ja, mina förväntningar är att jag ska komma in i det bra och ge allt jag kan på träningen. Så får vi se vart det hamnar. Kanon. Varmt välkommen till Kalmar FF, Lukas. Tack så jättemycket.